Ja. Linus Berglund, du är då klar för Grimsta AIK i 2 säsonger till. Hur känns det? Känns skönt. Känns lite som en lättnad. Skönt att det är över. Påskrivet är klart. Ser fram emot att slutföra det som vi sa förra året. Att vi ska jobba en plan här framöver några år. Så göra det bästa vi kan av det. Ja, apropå skönt att det var klart liksom så. Det fanns intresse från annat håll. Och hur nära var det egentligen att du faktiskt lämnade Grimsta? Det är väl alltid smickrande sådär när det finns intresse. Särskilt som jag trodde själv förra året att det är helt över med innebandy. Så har det känts hyfsat i år, gjort en del poäng framförallt. Och sen så har det funnits intresse, men det har inte varit... Det är intressant, men det känns bra att vara kvar. Är det någonting du kan gå ut med, vad det var för klubbar? Nej. Vilken nivå? Det är blandad nivå. Ja, det är bra. Nu sista matchen här, du fick ju stå åt sidan på grund av... Du gjorde lilla handen träningen innan. Berätta vad som hände där. Jag skulle väl försöka mig på en dragning på Koppo. Målvakt spelade ute för dagen. Han gick inte på den, så han gick in i mig istället. En olyckshändelse, inget avsiktligt, och tyvärr så fastnade tummen på något vis och återbenet skadades. Men det var inte av som jag förstod det, så det behöver inte vara någon större fara för nästa säsong. Det ska det inte vara. Dessutom matchen innan så gjorde du ju 7 assist i en och samma match, vilket då blev rekord för antal assist. Och dessutom så tog du över 50 assist också. Så att du är då en så kallad bromsgrabb, som du så kornigt heter. Och ytterligare en rekordnotering. Hur känns det då? Det är klart att det är kul. Som jag sa efter matchen mot Rotan där när jag gör 7, så att man kliver förbi grabbar som Maimon och Micke Björk igen. Det är, när man hör de namnen så blir det extra roligt. Det är bra jobbat. Och då är det då dags... Säsong 2 i Division 2. Hur går tankarna inför den här säsongen? Ett år till. Ett år av erfarenhet på många håll och kanter. Folk som kanske inte har haft så bred erfarenhet av spel i högre divisioner. Så det här året vi har haft mycket sådär sadden förluster och uddamålsförluster och nöda tapp. Så det är lite med oss där såklart. Och så är vi glada att se dig här i 2.